när, eller vad som kommer att hända nu. Och det läskiga med såna här gifter är att det räcker ju inte med handlar. En ros i livets trädgård som är min. Jag vandrar på slingriga stigar för visambia och jasmin. Och längst där bort i hörnet, där står blomman som är min. Vilken färg ska den få? Jag besöker den då och då. Men min rosenkropp vägrar slå ut i blom. Det finns en blomma i livets trädgård som är min. Jag sköter den som man ska, ger den vatten som den vill ha. Se mig omkring på läge och finner att det är bra. Syrena, kantus, kaprifol, de blommar liksom i fjol. Men min rosenknopp vägrar slå ut i blom. Och kanske kan min